Det är en gång per år. Kenny som har taggat i ett år på den här dagen. Ja! Killen som precis har insett att han kan cykla fort. Killen som precis har insett att han kan cykla fort. Så han har inte behövt tagga ett år, men han är taggad ändå. Pasta. Uppladd. Oj! Le mekanik. En sjukling. Elders. Elders. En lång kille. Ganska, ganska fort. Är du med? Ja, jag vet inte. Jo, då. Frågan är så kommer komma sist idag. Ingen vill ju vara sist. Fuck. The real bikes are all gone. Yeah, man. They're inside in case it rains. Are you ready? Almost ready. Hopefully, slipper han göra någonting idag. Normally. Normally, it doesn't do shit. Tråkig jacka på en sån här dag. Det är inte ett tecken. Det är också ett SM-tecken. Stör du är du egentligen? Vad du? Stör du är du egentligen då? Sjukt stör. Ah! Vilket håll är det? Ja! Ja, men nu blir det ju kaos. Det är inte länge kvar. Hur länge är jag kvar? 45 minuter. Jag vad ska jag ta i så här spricker? Det känns ganska bra att göra lite reklam för Levlog. Jag känner dock att jag inte har tagit i tillräckligt. Jag känner mig otroligt fräsch. Jag måste ut och cykla 10 mil tror jag. Det var ju vattmätaren. Ja, den funkar inte. Funkar inte. Eller den funkar, men inte just när jag körde. Garanterat funkar när jag cyklar. Nu sätter man cyklar. Det var svårt att ha koll på vad jag gjorde. Men ja, så jag känner mig lite för fräsch. Det är synd. Fick spö av lille Erik. Men jag slog from tror jag. Det är viktigt. Det är viktigt. Ja, det är bra. Smakar. Jag kan inte. Jävla bra. Här är det någon som kör bra också. Bra, tack. U23-mästare tror vi. Nej, jag har kört i blindo hela tiden. Statsmätaren. Jo, nu är det officiellt. Vi är på vloggen snart. Jag bara... Gick på känsla. Ja. Jag vill också göra det. Min fråga.
lapparna. Ja, det känns sjukt skönt att få med sig en pallplats här. Ja, du är ju lite mästerskap. Jag får ändå säga något. Du har ju på hoppade så mycket god som du går på en tredjeplats där. Ja, det passar mig när det är lite längre tempolopp och så. Kört en del tremilstempo innan på våren och tror de där sista två milen gör skillnad positivt för mig. Liksom. Lite mer seg cyklist liksom. Ja, men vi ser också nog samma på det linjer typ på Södra och snackar lite med jag och vi här innan. Jag har ju väldigt starkt lag och nej, jag tror vi har jättebra chans att göra bra ifrån oss. Vi har ett komplett lag med alla typer av cyklister som får se till att sitta med så många som möjligt och fram när det ska avgöra så kanske vi kan ha ett övertag mot de andra lagen. Kan vi avgöra lite taktik? Ja, det får inte veta. Bra små stockar. Ja, jag skulle nog gärna se att det går fortare efter ett par varv istället. Det går säkert full gas. Ginkgo var lite ja, jag tror nog att det är Ginkgo som kör från början. Han brukar gilla att gas från början. Ja, det blir intressant att se. Ja, vi har alltså dagens bronsplats. Han tävlar för ryska posten SK. Han heter Hannes Bergström. Cykelklubb. Han heter Staffan Arvidsson. Han vann i fjol, han vinner i år igen. Han tävlar för CK HVR 16. Ge honom en stor applåd, Tobias Ludvigsson! Jeppe, gör det nu. Gå upp nu och säg att flytta på dig, Kalle. Dagens silvermedaljörer, de tävlar för ryska posten SK. De heter Hannes Bergström Frisk, Rickard Larsén och Erik Bergström Frisk. Yeah! Juhu! Vilken jävla dag, va? Hannes tar bronspengen. Laget tar en lag silver. Personligen lite missnöjd. Kan det? Känner att jag inte tog i allt jag hade. Ganska drygt. Men vad fan. Jävligt, jävligt nöjd. Kul, fett, bra. Yes. Ja, fan, vad säger man då? Jävligt kul att det gick bra för andra som jag bryr mig om. Ja, nu laddar vi med lite distans här ett par dagar och en linje på söndag. Det kan ju bli intressant. Kanske inte just mitt näsa. Men vad fan? Finns det andra som man kan bli glad för igen? Jag hoppas det på. Sitt ner! Nationalsången du ska sätta på. Nej. Volvo Villa värmde. Ja. Skål då. Grymt. Jävla kött idag. Ja. Podium, babe. Är det första SM-dräktet eller? Ja, första riktiga. Ja, första riktiga. Lag i fjol. Ja, men alltså första individuella. Så.
podium. Ja. Det fanns stort plats. Och Kalle fick medalj också, det är så. Ja, det fan. Ja, riktigt grymt alla alltså. Och det är kristallglas, det hör man. Ja, skål. Det kan vi ta med. Ja, vi tar en till. Nej, man ska vara på Stockholms lag. Ja, då blir det bubbel. Torrt, kallt och jävligt dyrt. Gratis. Och gratis. Ja, skål för Erik då. Ja, skål. Skål. Fan vad du kommer vara stilig i den här speedsuiten. Den kommer vara. Fy fan, det lever. Ra, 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 ra! Inte dåligt.